Come on, and I'll also go back. Scooter, en poäng, en foul. Vi ska försöka. Vår boll! Om du sätter den på spelare så är det nummer 0 kampen. Samuel heter den. Yes, get up! Ja! Kämpa lite! Okay.
Stanna kvar, Viktor. Upp, upp, avstånd!
slängs fram och du kan ha din far. Du springer dit, du springer runt och du går mot korgen. Okej? Okay? Hitta varsin kille. Du hit. Let's get up! Du springer hit. Då blir det passande. Du ställer dig på bollen här uppe. Ha den här. Okej, okay. Härifrån är det mycket lättare att gå dit. Det är tredje perioden bara. Säg till om man inte går på vilket håll du är. Nu, du är med vilket håll. Du ska spela på tråden. Vi är många. Vaktig! Bra, Polly. Nu står vi bara stig. Ta Douglas, jag upp på dig. Ja, Gustav, upp! Douglas, du får hjälpa till! Nej! Hej, Douglas! Sluta med slutarna! Hem nu! Hem nu! Var är din kille? Douglas, hjälp till! Bättre du kan göra det! Visa dig att du har gjort det! Full fart, Astrid! Full fart mot bollen! Rå på dig, Douglas! Visa att du har bollen! Kom igen, ska du nu! Visa att du har bollen! Visa att du vill ha bollen! Grabbar, ni stod bara alla på samma plats! Hjälp honom! Bra,
Erik längst fram, William där. Erik, jag ska springa. Du springer dit. Du springer dit. Ja, bra. Okej, hej. Försvar nu. Nu spelar vi bra försvar. Skur i basket, små bokstäver. Men jag lyckades inte ansluta till det på din dator. Det är för att jag tror det kan vara för många wifi. Det är därför. Kanske. Du kan försöka och ansluta. Jag skulle fråga... För att när man var inne på YouTube-kanalen så såg man inte att vi var live. Det kanske var just precis när du skulle live, sätta igång livesändningen för nästa match. Ja. Men de ska vara offentliga, eller hur? Jobba nu! Kliv upp lite grann! Kliv upp! Ställ upp! Aston!
det gick inget bra. Va? Nej. Men Erik, stort på! Kom igen, Sture! Kom igen! Kom igen, Sture! Kom igen! Kom igen, Sture! Inkast, inkast! Bort inkast! Bort inkast, William! Aston! Wake up, Aston! Bra, bra! Bra, Aston! Upp! Upp! Det är rätt! Var det noll, Michael? Thank you.
Var inte du där? Okej. Okay. Vem har vem? Martin är där nere! Det är lastbilen och torget! Bra Erik, fortsätt jobba! Fortsätt jobba! Kom igen, Skuru! Kom igen! Kom igen, Skuru! Kom igen!
Vi är i Oslo-spel. Vi är i Oslo-spel. La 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 la